Mina damer och herrar, under nästa vecka är det säsongspremiär för Larnö lär känna. En av Sveriges största idrottsmän genom alla tider har äntligen fått en innebandyanknytning. Självklart ska vi lära känna Peter Forsberg. Jag spelade ju VK Rasket, en klubb som fanns i Rövik. Jag var aldrig riktigt uppe i A-lag, jag tränade med någon gång sådär, men det var typ när man skulle börja hockeygym 15-16 där, så man hade inte speciellt mycket tid. Och... ja, men det gäller att träffa, annars kan du ju, och du skallen får man ju avstängning, jag vet inte. Jag kan bli avstängd från innebandyförbundet här ett par år. Och vi ska ta i alltså, eller? Jag kommer ta i allt vi orkar. Aj, aj, aj. Hur är det med foten, Peter? Nej, det är ingen fara. Den klarar mig. Ja. Okej. Okay. Jag hade ganska många små grejer för mig ändå. Sådär. Alltid stretcha likadant och kliva med vänsterfoten in. Och... ja, lite små grejer. Alltid 8 varv på knopparna. Ja. Lite såna här grejer. Oh, men det var... det var inte så att det inte gick att spela om det inte var så. Men... nej. Det var en fördel. Då vann man jämt. Om du nu blev nyfiken på mitt möte med nummer 21, Peter Forsberg, så ska du gå in på klubbhuset.com måndag 21 januari. Klockan 17:21. Vi ses där.